Banger. Hallå, Fab Fabulous är tillbaka på samma Minecraft-server med Snigger23 under sig som vanligt. Nej! Det är mycket vanligt här. Folk har problem. Bara så att du vet, det är inte jag som kastat iväg det alla andra gånger. Okej, sorry då. Okej, vad tänkte vi göra den här gången? Får du välja någonting som jag valde? Minecraft! Okej, ska vi spela Minecraft? It's mine, and mine! Du kan aldrig fånga mig, Fabian! Höger, klicka på mig. Okej. Okay. Jag har en Minecraft-skjul! Ta bort den! Jag sitter på den! Okej, Fabian, vad ska vi ta? Vad ska du ta mig? Vad sägs om lite survival games? Lite gammalt, härligt survival games. Jag ser bara Snigger 23 mörka rotsida. Fabian. Du måste välja survival games, sa du. Kan du flytta, kan du ta mig till att... Alltså, välj kompassen istället bara. Vänta. Minecart. Okej, den här videon får bli utdragen, men vi har bara 23 minuter kvar, så bara, ja tack. Nöjd nu. Ja, jag är nöjd. Okej, nu är pingvinerna tillbaka. Stirrtävling. Riktigt stirr. Det här, alltså den här stirrtävlingen är stirrig. Just när han blinkade. Ja. Jag vann. Om du får ett svärd, ge det till mig. Vad är du för? Du är andra sidan, jag kommer till dig. Okej, jag springer mellan husen här. Aj. Ja, I don't know so much about this. Så, Erik, kommer du? Jag är på väg. Ta det kistor, bara ta. Jag är lite nervös för att du bara har hur många som helst efter dig. Ja. Ja. Okej. Okay. Det är ju som det brukar vara då. Han, du hittade den för mig. Aj, det var bara den saken som hände. Här, Erik. Du kan få en yxa eftersom jag har rustning. Ja, men jag har... vänta. Jag ska ha den här kistan. Jag behöver mat. Mat. Okay, jag har ett fiskespö. Okej. Då har du ett vapen också. Jag går här sista på skeppet. Mat! Mm, för jag kan inte... Jag har så att jag använder svärd nu. Jag vill ta yxan i alla fall. Okej. Okay. Tills du hittar ett svärd. Kan inte du kasta yxa? Jo, men jag har två yxor redan. Aha, du hade yxa. Jump! Kommer det folk? Jag vet inte, men jag hoppar över till nästa skepp. Och här var det ingenting på. Du missade en kista. Var? Oj, den såg inte jag. Du kan få ett fiskespö. Vi tar oss till nästa skepp först bara. Jag vet inte varför, jag gillar när de har gjort så här med stegen. Att den liksom sitter i luften i början. Ja, jag vet inte hur man gör det. Jag vill gärna veta det. Here we go. Fan, du ska få ett fiskespö. Jag har en kompass också, så jag vet vad närmsta spelare är. Cool. Vilket då kommer alltid visa dig eftersom att du alltid är närmst. Ja, just det, du är inte så användbart precis. Jag är fortfarande på båten. Här nere. Du ska få ett fiskespö. Ja, jag ska kistan här innan frosten kommer. Och så kommer du få, kan du få en hjälm? Spring! Fabian! Aha, frosten kom. Jag har ett svärd till det sen. Frosten rör sig rätt fort nu. Ja, Erik. Nej, vi väntar med att tills vi är uppe på båten förresten, annars kanske det hamnar i vattnet. Mm. Så har jag kastat ut svärdet till dig. Och jag har två saker till dig, har jag. Okej. Fiskespö och hjälm. Och då kan du få den. Tack. Nu har jag flera yxor också. Okej, nu måste vi skynda oss. Vi går mot det där skeppet med röda segel. Som påminner om ett skepp i Pirates of Caribbean. Eller? Mm. Bara så att du vet, jag kan inte springa längre. Här, tar lite rutterkött. Det ligger här under. Mm. Kycklingarna kommer jag behöva för jag kommer få slut på det här. Oj, där dog någon. Såg du fyrverkerierna här borta? Mm, nej. Nej, men ett fyrverkeri skickas ju upp när man dör någon.
Det vet jag. Hunger Games filmerna så liksom bam smäller det almost kanonskott här för mig det. Någon där. Ichen frosten är nära. Nej, titta där. Hoppas att han inte har båge. Dum och försöker kasta balls. Kastar han en yxa efter oss. Oj! Jesus! På honom! På honom! Vi har ett! Vi är två! Han springer! Ta kistan! Ta kistan! Han springer! Mm. Mer armor, lite mat och en yxa. Har du några byxor? Jag har byxor. Kan jag få ett par byxor om du har två? Ja. Här bakom dig. Ja, där. Skynda dig, det kommer en bakom oss. Tack. Vänta, sen har jag en till sak till dig. Det kommer den här, vi tar den bara först. Okej. Okay. Där är henne. Bra. Hon hade inte mycket på sig, hon. Jo, han har en ringhjälm. Här får du en sak. Ett stensvärd, jag har ett stensvärd här. Ja, ah, tack. Kan jag få rätt? Ja. Vem är det som är expert egentligen, som vem ska ha det? Sen har vi en pumpapaj. Bra. Två pilar. Jag har mat, sen har jag, så att du vet. Okej. Okay. Jag har järn. Jag har också en järn. Ja, då har vi fyra igen. Det räcker till ett par järnskor. Ska du ha mina så får du ett par järnskor. Fast nej, det är bra. Fast det finns här. Ja, strunt samma. Okej, ska vi hålla oss här? Mm. Där har vi en, hörru, här borta, fort, ta honom. Jag går först. Han har en fiskespett. Det fick jag. Sorry. Okej, kan jag få ringbyxorna? Det fanns flera. Okej. Vi kan få lite mer vapen också. Ja, oh, tack. Yxor, tack gärna. Där, får jag en. Oh. Tack, ringbyxorna. Du kan få det. Jag har flera träsvärd redan. Och du kan få ett till. Ja, det är typ det du kan använda. Ja. Oh. Jag tänker kasta ut lite träsvärd om du inte misstycker. Okej, okay, kom igen, nu går vi dit. Är du beredd? Nu håller vi ihop här. Mm. Det finns, sitta där, det är bara två andra kvar. Om inte de teamar så är det väldigt stor chans att vi blir två sista kvar. Och då får vi mötas på liv och död, fast du kommer säkert vinna för jag är så värdelös i PvP. Hittar lite ruttet kött. Okej, okay, vi tar lite runt här. Jag såg att det fanns kistor medans vi jagade han där. Okej, okay, jag håller vakt. Mm. Guld skyddar mycket bättre än läder, va? Ja, det skyddar bättre. Jesus, vem är det? Okej, okay, kom igen. Var är du? Jag är här. Okej, okay, har du full mat? Ett sätt att ha full mat. För när deathmatch börjar så är det ganska viktigt att ha det. Ja, så där har jag kakor också. Mm, jag gav dem till dig ju. Mm. Okej, okay, nu vi slår inte ut varandra innan deathmatch. Och vi teamar i deathmatch. Ja, det gör vi. Tills det är bara du och jag kvar. Mm. Herobrine finns i vetefarmen. Jag vet. Han står och vinkar till oss. Oj, nu va? Vi och en till. Han har inte en chans. Om inte han har full dia-armor eller bara dia-chestplate så klarar han inte sig mot oss. Nej. Han kommer få fett mycket saker om han dödar mig. Men jag har typ ingenting bra på mig. Jag har typ bara lärosaker på mig. Jag har typ bara trä. Oj! Var är han? Kan du se honom? Jag ser bara dig blinka där borta. Nej, jag ser honom. Jag vet inte vad han är. Hej, Erik. Jamad. Nu kör vi. Låt frosten ta honom annars. Han kommer bli tagen av frosten. Allvarligt. Vad hände? Aj! Okej, okay, på honom! Han försvinner! Nej, där är han!
Slå en ax! Aj! Slå inte mig! Oj, förlåt. Jag kastar en fiskespö efter han. Throw an ax! Ah! Erik, vänta, vi kör ärligt. Okej? Okay. Okej, okay, vi kollar vad han har. Vänta, aj, vänta. Okej, okay, vi båda gör så att vi har full mat och full liv. Ja. Så jag, vad hela, alltså vad håller längst, kyckling eller bröd? Jag tar, kasta ut, jag tar... Okej, okay, kolla om, vänta in. Okej, okay, vi kör ärligt nu, Erik. Ja, vi kör ärligt. Bara kolla kisterna så att vi inte... Okej, okay, vilken typ av vapen har du? Sten? Ja. Okay, den, nu var den kistan full. Okej. Okay. Okej, okay, jag ska lägga av med mina saker, lite av mina saker. Jag vet inte varför. Det känns typ lättare att gå då. Eller hur? Mm. Nej, yxor ska jag ha kvar. Den kan jag lägga av mig. Jag är redo. Okej, okay, vi börjar på varsin sida. Mm. Ready? Vänta. Ska bara äta. Okej, okay, hoppas att inte min mat har slut nu. Är du beredd? Ja. Kör. Tack för yxan. You picked up my stone axe. Allvarligt. Jag har fler guldyxor. Många fler, Erik. Det vet jag. Jag gav ju alla till dig. Han du träffade. Ah, jag som värdlös i PvP. Hur mycket HP har du kvar nu? Det är du. Du vill allt du vet. Ja, det vill jag ju. Nej! Spiderweb, jag hatar dem. Tror du inte jag har planerat lite? Fan! I won the survival game! Så jag sitter här och skakar och spelar lite Minecraft och vinner survival games. Du förtjänade faktiskt att vinna där. Ja, det är bara vi två kvar, alla andra läftade. De trodde att vi skulle dra ut på att hur länge som helst. Ja, de läftade, vi har 12 minuter kvar, vad ska vi göra då? Vi läftade till att börja med. Det var en härlig omgång, jag fick vinna survival games, det var ju perfekt för videon. Men du förtjänar verkligen att vinna. Varför just jag? Du filmade. Ja, men det hade ju lika gärna du förtjänat, för du håller ju upp videorna till den här roliga nivån. Men vad ska vi köra? Ingen aning då. Vi kan väl, det är 12 minuter så sneak är lite onödigt, det blir så många. What says about... Oj, jag kanske ska gå in i ettan också. What says about something like... Christmas cows. Okej. Okay. Det har ju faktiskt en begränsad tid. Ja. Jag önskar det hade varit lika roligt som Halloween Horror. Nej, jag vill inte ha ett anpassat resurspaket, för då tar man en massa tid. Undra vad jag får för kit, Erik. Undra vilket lag jag... Det här, man ska liksom hjälpa ett skelett som ska få vara tomten, som åker i sin städer fram genom en liten bana. Vilket säkert är mycket coolare då i texturpacket. Ja. Fast jag vill inte ha det för lite massa tid, och jag tror inte nej, du inte heller har det. Nej, det okay. Inte. Här är tomten, jag ska sitta på en av hans renar. Jag ska sitta på blixten på den här renen heta. Jag sitter på Rudolf. Nej! Hej Erik! Hello my friend! Through the wall! Hur kan du ladda? Jag kan inte... Åh, nu gick det. Hello! Man måste... Skjut rakt upp. Det är typ enda sättet att avfyra pilar här när du sitter på renen. Det är för att fast göra jag kan inte göra det, den bara studsar då. Ja, men det är för att göra de här hornen så har de typ satt såna här döda planter och vridit dem då. Nej, det är inte kul att vara här. Det är nerfallet. Open the way. Snälla, låt inget skelett gå på mig. Vad tror du jag pysslar med? Ja, jag vet inte. Jag har bara massa skelett som skadas. Det kan man ju undra, Erik.
Clean the way for the Santa. Översättning. Rena vägen för tomten. Rensa vägen. Ja. Men om man ska vara översättare rakt av så blir det rena faktiskt. Clean. Ja, bra. Sluta nu. Det är follow me. Follow me. I sit on the Santas. Jag sitter på tillbaka på blixten. Stanna! Never! You should never pass here! Jag bara puttade lite framför mig. Okej, kom igen nästan, spring! Kolla, hornen rör sig men det gör inte hästhuvudet. Jo lite, men hornen rör sig inte i takt med det. Det ser rätt buggat ut. Okej, here we go. Okej, har du kommit på hur man aktiverar dem här? Ja. Oj. Du måste ta presenterna och så måste du aktivera de här röda sakerna så att de blir gröna. Sablar. Jag hatar spindlar. Me too. De är så himla jobbiga. Sen är jag så himla dålig på parkour också. Var är presenten? Har den tagit? Ja, den har blivit tagen. Attans. Men vi ska ta och låsa upp de här röda sakerna, ska vi? Ja, gör det, för jag har ingen aning om hur man gör det. Nej, inte jag heller. Du ska typ landa i dem, det är det enda jag vet. Okej, de här på båda sidan här upplåsta. Fuck, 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 fuck. Ah, kille är sjuk. Då är det en spindel som buggat. Som buggat. Only one switch buggat. Left. Jag älskar det här klingan ner. Ping. Inte det där. Det där. Ja, det är några spakar du ska ta för att låsa upp bron. Clean the way. Fan, jag sitter fast i grottan. Det är rätt kul att springa. Sitter du fast allvarligt? Nej, jag kom ut. Ja, bra. Okej. Den då. Nästa bana är Pumpkin Face. Nej, nej, nej. Jag hatar, jag har inte med. Jag har inte kommit med tomten, så tomten dödade mig. Hur gjorde han det, Santa? Ska vara snäll. Ja, men det är det liksom, man får inte vara för långt ifrån Santa, för då liksom börjar han dra i dig då. Och då så hann jag inte komma in på bron, så då drog han ner mig för stupet. Ah. Vet du, den här labyrinten, den är aslätt. Den kan jag nästan utan till nu. Synd att jag inte fick köra den. Jag kanske kan guida dig genom den. Om du då inte... Igenom. Ja, jag ser rätt. Men ska jag guida dig genom labyrinten? Ja, jag vill bara testa själv här först. Wow. Nej, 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 nej. Ah! Du blir guidad. Ja, visst. Gå in i labyrinten. Har jag en? Ja, jag är inne i labyrinten. Eller du vet, det finns en, den andra. Menar du den här? Ja, detta är labyrinten. Okej. Okay. Du går då. Här tar du höger. Här då? Det finns bara... Ja, jag såg det. Ja. Vänta, stanna där. Vänster, höger där, ja. Upp där för trappan. Okej. Okay. Upp för trappan. Okej, okay, här. Höger. Höger. Höger eller vänster? Höger, tror jag. Nej, jag testar höger. Vilken är här då, höger eller vänster? Vänta, jag ska kolla. Hur kan du kolla det överhuvudtaget? Jag flyger där. Det är höger där, tror jag. Och sen höger. Upp för trappan, tror jag. Ja, där. Här måste det vara vänster. Höger eller vänster? Nej, de har tagit den. Ja, han fick den. Ja, allting är taget. Nu ska denna smälta kanske bara.
Nej, det kommer Jesus. Smält fortare, jag satt fast. Jag tror jag ledde dig i fel väg. Ja, det tror jag med, för det tog väldigt lång tid. Ja, men det tar väldigt lång tid. Men det var lättare när man själv liksom skulle hitta den. Han bygger upp sin armé. Fajan, så fort någon har skjutit ner golemen så är det lättast att slå med svärdet. Jag vet. Ah, om jag kan ta mig fram till honom. En gång var vi 14 personer här framme. Men det var dock när vi hade... Nej, vi hade ingen hacker då. Men i alla fall, minns du när vi hade hacker nu, det lätt det var att få ner dessa. Ja. De bara, han bara, fuff, flög ner. Ja, han hade något speedhack så han liksom kunde... Han sköt en pil i varje sekund. Nej, inte snabbare än så. Okej, du har rätt. 5 pilar på en sekund ungefär. Och så är han tillbaka här. Men han har inte mycket lik kvar. Nej, snögubbe! Kom igen hörni! Follow Santa! Varför är det egentligen en linje där under hans liv? Kan man döda honom? Nej. Vilket läskigt ljud! Flyg nära, om det är kanske bara jag som hör det, men... Flyg nära tomtens lärde. Ja, men jag hoppas, eftersom det är bara lite kvar på den här videon så kanske... Not much to say just now. Men jag hoppas att det inte blir för dåligt i alla fall. Det är 3 minuter kvar så det här blir väl lagom ungefär. Okej. Okay. Och så ska de ta sniklabyrinten och ta sig upp här vid zombisarna. Hur ska man egentligen ta sig upp här? Vad menar du? Alltså till zombisarna. Du springer upp för och sen du bara springer rakt upp. Ah, här. Där kom han, ja. De är överallt. Nu är det snaken då. Men jag tror en håller på att klara det. Ja, en har klarat. Såg det. Nu kommer geten. Kommer han här igenom? Ja. Skjut på honom. Kan inte se honom. Hur kan du inte se han? Jaha, på den sidan. Var på motsatt sida. Ja. Ah. Okej, okay, bossen här nu. Vi ska besegra Pumpkin King. Alltså Halloweenens kung. Keep place to a very special guy. In this town of Halloween. Som den fina sången råder i Nightmare Before Christmas. I will destroy Christmas. Not when your friends can say you now. You, who are you? It is me, Pumpkin King. It's me. You will be mine. You will all die. My friends beat you before they do it again. Va? Before they will do it again. Ja, då fattar jag. Stod inte sammanhanget först. Grön. Uff! Ja, jag kan hålla koll på det. Om du vill då. I inventory får man ett ullblock nämligen och då är det säkra ullblocket att stå på. Det känns som det kommer bli gul den här gången, jag vet inte varför. Grön. Wow. Han kastar TNT på mig. När jag står i inlåst i en liten grön. Röd. Ser det? Han slog mig in igen lite bakom. Va? En stor gällde nu? Ja, tänkte väl att han skulle börja brinna. Okej, snögubbarna får man inte röra. Inte. Röd. Tur att elden slutade. Ja, jag kommer dö. En sån här och dör. Ja, men slå på han då. Röd. Vart tusan är han? Jag har... Han sprang in i... Ja. We won! Jag överlevde det här. Var faktiskt en av de första gången jag överlevde genom hela spelet. Jag dog på grund av jultomten. Han dör alltid när vi kör. Ja. Där ringer timer. Det blev perfekt. Oj, oj, oj.
jag faktiskt timen. No. Bling, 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 bling. Ja, så där är jag upplåst. Okej, Erik, jag går in i ettan så kastar du mig på Olof innan jag stänger av videon. Ja. Det är en liten tradition. En liten jultradition. Var är du där? Spring, snigger sig till dig, hoppla. Fel håll. Jag vet, jag springer alltid åt fel håll. Ta en liten segerrunda, du vet. Okej, okay, kasta mig inte upp i näsan på honom nu. Nej, jag vet. Du är ingen dvärg, du vill inte gräva efter guld, förlåt. Jag är en alv faktiskt här. Jag sa att du inte var en dvärg. Ja, men jag är en alv ändå. Olaf, tycker att du ser god ut. Amen! Hej han gillar inte mig. Snacka om att spotta ut grönsakerna! Han vill inte äta sina... Han vill inte äta sina grönsaker. Han vill inte ha något gott att knapra på. Han vill inte äta sin näsa. Jo, nu går det bra va, Olaf? Nej, okej, okay, men i alla fall, vi avslutar videon här så vi ses till nästa gång. Fes!